grodhopp. Riktigt fina hopp. Och jag fick inte rätt tyngdpunkt. Så det var inte för att du hade en massa mat i vägen då? Du kanske inte ville mosa något? Nej, det är bara som jämförelse. Med vad då? Världsrekordet. Är du dum i huvudet? Ska du slå världsrekordet här på en gräsplätt med mat på marken? Det här, och inte nu när jag blir större. Världsmästare, skulle du bli världsmästare? Ja. Så ni är ihop nu? Vi har ju precis träffats för en evig kanske. Vad ska du? Va? Käften! John! Du pratar inte med mig! Jag du med. Vet vad som gäller! Ska du med upp skogen? Nej. Vart ska du? Får jag vara med? Så är det för tävlingen, det spelar ingen roll. Jag vill bara slå rekordet. Vilket jävla rekord? Ja, världsrekordet. Du kommer aldrig i hela livet att slå något rekord. Ingen här kommer slå något rekord, för vi är lika värdelösa allihopa. Jag tänker i alla fall försöka. Men jag trodde att vi nyss hade träffats. Att vi precis börjat. Att vi just blivit ihop. Och då var du klar.